Varmt, varmt välkomna till Skissernas museum. Jag heter Pernilla Glaser och jag har den stora glädjen och äran att hålla en timmes reflektion och samtal kring skissen. Skissandet som möjlighet och process. Är det som en av studenterna på produktdesign Malmö universitet skrev i en essä att lärande är i sig själv kanske en form av skissande. I så fall är vi här för att lära om skissande. Och skissa lite på lärande kanske också. Skissernas museum är en del av Malmö. Nej, absolut inte. Utan Lunds såklart universitet. Och där finns också en arkitekturutbildning. Och den arkitekturutbildningen, Konstfack, Malmö produktdesign på Malmö universitet och Förnyelselabbet, som är en del av Svensk Industridesign, en stiftelse som jobbar med designprocesser både för små och medelstora företag och för offentlig sektor. I alla tillsammans i ett samarbete kring hur vi kan utveckla och förstå skissen som möjlighet i gränssnittet mellan konst och pedagogik. Och vad har skissen för betydelse i en samtid där vi behöver ta oss bort från snabba lösningar men ändå har akuta problem som kräver stor reflektionsförmåga. Vi jobbar tillsammans i det här samarbetet med att skapa en tankefestival som ska gå av stapeln här på Skissernas museum i höst. Och om du blir inspirerad och sugen att komma och delta eller bidra så hör av dig. Hör av dig till Skissernas museum och säg att du vill vara med. Vi börjar det här samtalet som kommer att innehålla flera olika röster. Vi börjar med en gäst. Och den gästen är Jonas Larsen som är konstnär och designer och också adjunkt på produktdesign Malmö universitet. Och den som jag har samarbetat med i en del av det här samverkan som är arbete med studenter kring hur de tänker och reflekterar kring skissens möjligheter. Så välkommen in i ett första samtal, Jonas. Jag har redan förvarnat dig om vilken fråga som jag tänker börja med att ställa om den här delen av vårt samarbete. Och det är helt enkelt varför skissen är viktig på en utbildning som den som ni bedriver. Hur tänker du kring det? Ja, direkt jag fick frågan, nu har jag tänkt så det knakar i tiden nu. Men jag kan ju nästan komma på någonting viktigare än det där klassiska att det gäller att det är ett sådant viktigt kommunikationsverktyg. Och då tänker jag liksom främst på den här skissen när vi pratar om den traditionella med en penna, vilken sorts penna som helst, ett papper. Men även en kartongbit, en liten lerbit, någonting för att skissa. Men att kommunicera, att det är väldigt snabb process för en, nu pratar jag utifrån en designers perspektiv, att kommunicera en tanke till någon som man samarbetar med eller till en kund eller vem det är. Mm. Men sen är det också någonting som också är väldigt viktigt för att det, en skiss kommunicerar att det är ofärdigt. Mm. Och det är någonting som är väldigt viktigt här också i den här kommunikationen. För att då vågar den person som du arbetar med, eller kunden eller vem det nu är, ge en feedback till dig. De ser skissen som något ofärdigt. Du kan till och med ge pennan till dem och de vågar gå in och kladda i den. Men jag måste fråga dig, nu avbröt jag dig, men jag vill bara fylla på med en fråga till. Och som handlar om det där med det ofärdiga. Därför att jag uppfattar att jag har fått många kloka reflektioner om studenter som jag har mött hos er. Mm. Som handlar om att också vara lite tillfångatagen i spänningsfältet mellan kravet på att saker ska bli snygga. Och som en student så klokt uttryckte det i sin text att vi blir sällan belönade för det som är ofärdigt när vi gör vår bildningsresa. Och sen ska vi plötsligt släppa sargen och skissa. Hur tänker du kring det där i en
designutbildningskontext. Att det ska bli bra och snyggt och skickligt, men samtidigt ska det våga vara ofärdigt. Ja, nej, men det är det som jag menar att du att det, om vi ser på tidslinjen där, så är liksom i våra studenters arbete så gäller det att våga vara så där wild and crazy och ofärdig precis i början. Men sen så det blir det såklart en krock för att det som är på slutet, det ska vara fint och färdigt. Men det är det som jag var menar med just det där, att det ofärdiga skissen i början är väldigt viktig. För att många kan ju känna en trygghet i just att man vill skissa med 3D-CAD. Och då blir det så fint och tjusigt direkt. Och eller jag anser då att en 3D-CAD-ritning, den kommunicerar det färdiga. För den som ser den. Om någon, en student eller vem som helst gör, och visar den sin fina 3D-CAD med kromade linjer och allting. Det kan vara deras första skiss, men den kommunicerar färdig. Och folk generellt vågar kanske inte ge feedback på den. För att den känns som liksom, den är färdig här så att säga. Så det är därför det är så viktigt just med den där handskissen i början av hela designprocessen. Mm. Men vi har ju hela tiden en dialog här, att vi vill gärna se den här processen som studenterna har. Mm. Och det är en kamp mellan det färdiga och det ofärdiga i starten så att säga. Tycker du att det har liksom under den tid som du har arbetat i utbildning, tycker du att det har förändrats hur man ser på skissen i processarbetet? Var det annorlunda? Har det varit annorlunda förr, eller har det skett någon förflyttning som du ser? Nej, det tycker jag faktiskt inte riktigt så. Eller jag har jobbat här inom utbildning på Malmö universitet i ungefär 10 år. Så att vi har hela tiden haft rätt stort fokus på själva skissen. Just det. Men jag tror det viktiga är att liksom kämpa med kanske alla studenters bakgrund innan man kommer till oss så att säga. Jag kommer precis från samma tankegång när jag var liten. Suddgummit var mycket viktigare än pennan. Man suddade igenom pappret för det skulle bli perfekt. Mm. Just. Så att jag har full förståelse för den biten. Så att säga. Det är roligt att du säger när du var liten. Jag känner hur vissa studenter rycker till kanske lite. Ja, nej, jag menar inte att de är små. Jag såg mig själv när jag var liten när jag var typ 6-7 år gammal. Du menar att vi skolas in i suddandet, men ja, inte i kluddandet. Ja, precis. När du börjar första årskursen på lågstadiet, då upptäcker du suddgummit liksom. Det ska bli perfekt. Tack snälla Jonas. Vi ska släppa in lite fler kamrater i vårt samtal. Vi ska släppa in Elin Engström som är designer och processledare på Förnyelselabbet. Välkommen in i samtalet. Vi ska släppa in Jenny Althoff som är lektor på Konstfack och har en egen praktik som utgår från det konstnärliga, det designdrivna, det pedagogiska och forskar med det ekologiska och sociala perspektivet i fokus. Och vi har gjort kludd-workshops tillsammans, du och jag, Gerdy. Välkommen. Och så ska vi släppa in Lotta Åsbjörn Sörensen som är designer och forskar inom materialvalsprocesser och är adjunkt på Malmö Produktdesign tillsammans, samarbetar med Jonas Larsson också. Välkommen in. Och Marit Lindberg som är vår lekkamrat på arkitekturutbildningen här, Lunds universitet, och också är konstnär. Och förutom att vara lärare och arbetar mycket med videoverk och kollektivt minne och berättande i ditt konstnärskap. Välkommen in. Den första frågan har jag ju redan flaggat upp för er, men sen kan allt hända. Så jag tänkte att vi skulle liksom göra en liten runda där ni får var och en svara på den innan vi pratar vidare. Och jag tänkte börja med dig, Marit. Och den är ju helt enkelt, hur skissar du? Så varsågod, hur skissar du? Vad är skissen i din praktik? Och du får unmuta dig om inte Magnus hinner först. Oj, ursäkta. Nej, helt det här. Nej. Alla misstag är en del av programmet. Vi pratar om skisser här. Ja.
Ja, nej, jag tänker att dels är det ju det här med pennan och pappret såklart och kommunikationen och man sitter och diskuterar ihop med andra människor och sådär. Men det finns ju en annan liksom utvidgad skissande också om man har med andra människor att göra så där, att man till exempel, jag jobbar ju som du sa alltså som konstnär då när jag jobbar själv, och sen kan vi komma tillbaka till hur det påverkar pedagogiken då, men då jobbar jag ofta med stora grupper av människor där jag släpper ganska mycket av innehållet till dem, alltså som är med. Inte, jag släpper inte innehållet, men jag vill att de ska medverka med det de vill medverka med. Det vill säga, jag har ingen kontroll över detaljerna egentligen när jag väl har dragit in en massa folk i det. Och då är det ju hela den processen är en slags skiss. För jag kan inte säga så här, vi ska göra så här. Jag kan säga vi ska göra så här, men jag kan aldrig vara helt säker på hur det blir. Utan det blir mer en fråga, hur blir det om vi gör så här när man jobbar? Och så blir det på något fantastiskt sätt ofta. Eller så blir det hopplöst om det är vinden för eller något sånt där, vad man är utomhus. Och så där. Men jag tänkte, en sak som jag tänkte i förhållande till mina studenter, det är att jag kommer ihåg hur jag och en kollega, vi skulle göra ett projekt som var väldigt definierat, vi var inbjudna för att göra någonting en viss tid och sådär. Och så skulle vi göra performance. Och då började vi säga, ja men vad ska vi göra? Och så hade vi en jättebra idé. Och så pratade vi om den och sen så vi gick runt i Pildammsparken i Malmö och så gick vi ett varv och så ett varv till och så gick vi runt, runt, runt. Vi gick liksom samma runda hela tiden egentligen. Och så kanske vi träffades efteråt och satt oss ner med datorerna och gjorde ett litet protokoll. Och sen höll vi på så där ett par månader tror jag. Och då kom vi längre och längre ifrån den där första idén. Men sen till slut så kom vi jättenära vår allra första idé efter alla de här promenaderna. Och då minns jag att jag tänkte så här, vad sjutton höll vi på med hela tiden? Vad var det vi höll på med när vi liksom landade i samma idé från början? Och det är det jag försöker säga till studenterna ibland, att man kanske måste ta den där krångliga, jättelånga omvägen för att vara ganska säker på när man väl då ska börja göra projektet, när man ska prata med kanske skådespelare och konsthallschefer och så här, vad det är man ska göra. Men att det kan kännas som det är en enorm lång process. Och då, alltså det här som du är inne på, då, att man ska stanna där. Att man får liksom inte forcera det och säga, men nu måste vi bli klara. Klart, någon gång måste man bli klar. Men att man liksom, ja det där kan vara en process Det där, också. ja, det där är spännande också, tänker jag, för att det är väl något som jag tror att de flesta kan känna igen, att man i slutet av en process kan känna, men varför kunde vi inte bara gå direkt på det här? Det var ju precis mitt framför näsan på oss. Jag tror att det kan Och så har bara... vara studenter att känna det i början. För att de känner det här som du pratar om, den här pressen över att det ska bli jättesnyggt på en gång och sådär. Men att, ja. Man kan gå promenaden. Ja, det är jättefint. Tack. Snälla, Elin, hur skissar du? Vad är skissen i din praktik? Ja, jag har ju rört mig från både min egna praktik som designer och in i en värld där flera ska skissa tillsammans. Så då har jag funderat på skissen som en improvisation egentligen. Att det är nog den närmsta liknelse jag kan ta det till. Att en improvisatör föreslår någonting för att någon annan ska kunna bygga på. Och att hitta den rörelsen, en inbjudan, precis som du pratade om där Jonas, att det ofärdiga är en inbjudan för att kunna bygga på någon annans förslag. Och i det så gjorde jag en annan liknelse när jag funderade på det här lite inför det här samtalet. Runt matbordet så brukar ju ofta frågor dyka upp lite hur som helst. Och så plötsligt så kanske man börjar jobba med det material som är på bordet. Det är en kastrull kanske och det är lite glas och bestick och tallrikar och det ena och det andra. Och så plötsligt så får de lite ny betydelse. Och den typen av skissande som ett samtal runt ett bord kan ha, tror jag är det som vi försöker åstadkomma när vi försöker samla aktörer. Att hitta betydelser på nya sätt. Just det. Försöka samlas runt ja, men abstraktioner i ett språk då, där som är materiellt. Och det i sig, och då tänker jag slå jag an till den här studenten som du nämnde. Lärande i sig är en form av skiss. Jag skriver under 100% Ja, på det. spännande. Och det är en sorts lekande samvaro, tänker jag, som du beskriver där.
Man liksom, ja. Det kan vara lite ibland nästan liksom lite plojigt och sen blir det allvarligt. Och alla plojigt igen. Att matbordet ändå beskriver någon form av situation som alla har en tillgång till. Just det. Det betyder inte att vi, bara för att jag är designer så kan jag göra en skiss som någon annan inte kan fylla i. Utan jo, vi kan bidra, men utifrån olika situationer, förutsättningar. Just det. Ja, jättespännande. Tack snälla. Lotta, hur tar skissen plats i din praktik? Jag tror det är två olika sätt. Och det är väl dels under året nu när vi har blivit så digitala, så har jag kommit på mig själv med att börja liksom fundera över den digitala skissen. Och då tänker inte jag på 3D-CAD och så här färdiga format, utan mer, ja, men hur kan vi videoprototypa, alltså skissa med kameran på ett annat sätt. Hur kan man just det här, bara skissa på sin iPad helt plötsligt när man ska kommunicera över en skärm, att då får ju skissen en annan dimension. Och nästan lättare att öppna upp för att man sitter och ritar på samma yta. Och samtidigt så är det också det här att kunna bara sätta sig och rita sin lilla skiss när man har en paus för att bara tänka och rensa hjärnan. Att den har kommit tillbaka in i ens liv igen på ett annat sätt. Som en paradox till det digitala skissandet. Så jag tycker det har hänt en del under hela den här omställningen vi är igenom. Att man har hittat gamla favoriter och aktiviteter som man inte har tagit sig tid till tidigare. Och sen så tänker jag också på det här med den ofärdiga skissen i dialogen. Också då med studenter och så. Att det är precis som att så sitter man med årskurs 1 som vi har med oss här nu. Där man då strävar mot det perfekta. Och sen sitter man timmen efter med årskurs 3 som börjar liksom älska det här ofärdiga och inte vill göra det färdigt, för att då måste de ju ta ställning och då kommer det ju massa beslut som man liksom nästan hellre vill vara kvar i det här ofärdiga, den här undersökande stadiet i skissen. Och det är rätt så skön kontrast att hoppa mellan de här lägena. Så jag tänker det är en progression också som vi får följa med på sidolinjen hos alla individer som vi är tillsammans med, och att man också genom skissen lär känna individen på vägen genom 3 år hos oss. Och det är ganska intressant. Och jag vet, vi har haft en sån här gammal övning där man får skissa en grej första gången vi ses i salen, och sen så får man tillbaka den i årskurs 3 när vi har avslutning, och det brukar bli en sån här liten fina små leenden och skratt och ja men gud, och om det väcker såna här intressanta samtal. När man sitter där samlade allihopa. Jättespännande. Jag tänker att om en alldeles liten strax, det vill säga efter att jag har lyssnat lite på Jenny skissande praktik, så vill jag att vi börjar närma oss frågan om skissens kvaliteter, liksom, som du är lite grann bädda för du, Lotta, i så här, vad är det som händer och vad är det där man vill stanna kvar i? Vad innehåller skissen för kvalitet, eller vad kan den innehålla för kvaliteter, och varför är det viktigt? På vilka sätt är det riktigt? Jenny, hur tar skissen plats i din praktik? Nu vill vi ha... Jag ska unmuta. Ja, nej men jag har ju alltid skissat och men olika intensivt, men har verkligen kommit tillbaks till den som ett mycket viktigare verktyg. Och då kan det vara, om jag pratar bara för mig själv, så kan skissen vara ett sätt att vara närvarande, att träna uppmärksamhet, att jag liksom får syn på saker liksom, som är viktiga. Och jag får ju också syn på mig själv, hur jag ser på saker. Och så kan jag ta med den här uppmärksamheten i andra processer och sammanhang. Men den där uppmärksamheten som finns i skissandet, oavsett om den är på en Wacom board eller ja, en krita. Så det är en viktig del, tycker jag, som man kan ta med sig. Men sen är det det här som är utforskande, där man delar skissyta med andra. Om det är lager eller man faktiskt skissar direkt på samma, eller turtagning eller den här, som är ganska, där man kan spekulera och utforska tillsammans. Man kanske prövar idéer, relationer, samband, friktion. Kanske bygger upp det här undersökande som är väldigt spännande. Och just det som någon annan också säger, att
man börjar inte bara med språket, utan man skissar, liksom man prövar och visar istället. Det blir kanske lite mer öppnare sätt att utforska. Och det finns någonting i skissen att den är lite darrig och lite, ja, man spårar tillsammans. Mm. Att det är också, som också tidigare sagt, för att det sänker liksom ribban, att alla kan vara med i det där lite darriga. Och, och sen tänkte jag att det finns en tredje som är mer liksom formsökande, att man vill komma fram till ett förslag som man gör tillsammans eller kan dela med andra, där det är liksom lite mer så här itereringar, kanske så här, kanske så här. Och det, den är liksom kanske en senare process. Mm. Spännande. Jag skulle vilja fråga, vi kan ta hand om övergången tillsammans, frågan om kvalitet. För att, jag har ett annat sånt där studentcitat från de här workshoparna, eller från en av texterna som vi har fått ta del av från studenternas reflektioner, som är att man kan gå ut och titta på träd till exempel om man behöver skissinspiration, för de liksom blir ju olika hela tiden. Man kan liksom ta stöd i naturen om man känner att man behöver göra allting klart, så kan man få hjälp i naturen. För jag tänker att i den här darrigheten som du beskriver, Jenny, där är man ju också ganska sårbar och utelämnad. Man står där och ska vara darrig, och speciellt om man då har suddat i 9 år, som Jonas just liksom ju påminner oss om att vi har gjort. Så jag tänker, ja, det måste påminnas. Det måste faktiskt påminnas. Mm. Och du, jag tänker att vad finns det för kvalitet, ser du, Jenny, i det här darriga, och liksom, hur kan vi ta stöd i det? Nej, men dels kan det ju finnas en kvalitet i själva skissen, hur den tar sig uttryck. Och, men sen tänker jag att skissen i sig har en kvalitet genom att vi kan pröva saker. Vi kanske vågar gå längre i skissen, för vi vet inte om det här är acceptabelt eller för extremt eller för busigt eller för vad det nu är, att det finns i skissen, så finns det någonting som jag tror att vi behöver i våran tid. Vi kan liksom inte fix it. Vi behöver liksom ha den här öppenheten. Men jag vet inte om frågan är om själva skissens kvalitet i själva skissen eller liksom det här med helikopterperspektivet. Helikopterperspektivet tänkte jag. Men svara på något annat än det jag frågar, det går också bra. Nej, men jag tror att vi verkligen liksom, eftersom att blir vi för snabba att komma med det här. Jag tänker att även design, även när det liksom närmar sig ett förslag som ska ut i verkligheten, så ska den också kanske ses som en skiss. Vi kommer inte komma med en ultimate solution. Mm. Och jag tänker nu med covid att vi har prövat massa saker, till exempel i stadsrummet. En flerfilig motorväg blir cykelbanor. Det var bara en skiss, vi gör det temporärt. Men ingen dog av att inte bilarna fick företräde. Att man också kan tänka på design i sig som någonting som ett skissande. Ja. Ja, jättespännande. Jonas, jag vill fråga dig om vad som kan hjälpa oss att komma åt de här kvaliteterna, om vi nu tänker att vi tycker att det är lite läskigt att sluta sudda. Liksom. Okay. Och sen är jag lite på väg bort till dig, Marit, bara så att du vet, med frågan om det här med kvaliteten i det kollektiva skissandet, om vi ska omförhandla stadsrum eller göra andra saker. Men Jonas, hur, om jag nu är en notorisk suddare och jag förstår att det är bra att släppa sargen, men jag känner bara att det blir ändå bara skit och det här är inte roligt. Hur får man hjälp då? Att bli en skissande människa, och hur håller man sig kvar i det? Hur hjälper man sig själv med det? Ja, det jag vill ha det ultimata svaret nu. Och du vill liksom ha lösningen här. Jag att våga hoppa egentligen. Ja. Att våga ta det där steget. Att släppa den där fina pennan mot den där snickarpennan som jag har jobbat med. Men jag menar, det är en lång kamp. Det är ingen lätt grej. Alltså jag kan ju bara utifrån egen
Jag är liksom ända sen då jag blev vän med suddgummit, liksom det var bättre vän än pennan, så har det varit en oändlig kamp. Liksom. Jag har ju alltid liksom strävat mot liksom att det ska bli en sorts perfektion. Så det är ju liksom mer nästan en sorts, ja, mer än vuxen ålder som man har liksom äntligen börjat slappna av. Du börjar brottat ner den där perfektionen. Ja, precis. Men alltså det är en massa tricks, ja. att ja. Man ska bli vän med sina egna ofärdigheter. Just det. Och det låter ju också som att så här, det här med att släppa vissa, att våga släppa vissa verktyg, ja, byta verktyg, vissa verktyg mot andra verktyg är en hjälp då att i den där brottningsmatchen liksom. Ja, men alltså det är alla de här, ja, okej, skissa, blunda, använd fel hand, titta inte på pappret där du ritar, alltså, och efter ett tag så bör man upptäcka att ja, man, här finns någonting mer i de här skisserna än att skissen handlar inte om att kopiera någonting. Nej. Utan det är någonting mer. Ja. Marit, hur funkar kollektivets skissande? Vilka kvaliteter ser du specifikt för det? Och hur kan vi liksom, vad är det som är viktigt för det? Ja, nej, men jag måste bara inflika ett par sådana jättepraktiska grejer i den första här. För jag jobbar ju också mycket med folk som skissar med skisser och sitter med objekt och sådär. Och då kan det, något sånt där som jag brukar, en kollega till mig kör det här, att hon säger till dem när de är klara, de kommer med projekt och säger nej det, nu säger hon är klara med det här, då säger hon nej, ni är inte klara, och så, nu har hon liksom börjat komma på att hon kan säga, den här övningen tar 8 timmar. Alltså det finns en tidsrymd där man ska teckna och skissa, det finns inte nu är det klart, utan man håller på i 8 timmar helt enkelt. Och då händer det där att man måste ta om och att det blir bättre och bättre. Mm. En sak som jag brukar köra med också, det är att man gör inte en skiss utan man gör två. Mm. Man gör två, för då kan man hoppa mellan dem. Och då liksom, ja, då man gör två samtidigt. Man gör två samtidigt. Mm. Ja, man skissar på två, en av varje, en sån och en sån. Liksom. Och då kan man inte. Och där, det kommer ju också in lite på det här kollektiva. Då, att man kanske jobbar med, alltså när man jobbar tillsammans. Jag har ju jobbat med liksom hela byar och sådär när vi har gått runt om och så har folk fått uppträda från sina fönster och sånt. Och då har man ju börjat med en skiss över byn och sådär. Och sen får man gå hem till folks hem. Och så någon gång satt jag hemma hos någon liten tant som glömde bort att vi var där. Så vi satt liksom en timme i någon hall. Och sen inbjudna för att fortsätta. Så att man får liksom... Och så visar det sig att de kan tänka sig ta in dem men inte dem i sitt hem och så där. Och att man liksom får hela tiden vara beredd på att och de som säger att de ska vara med, de kommer plötsligt inte den dagen och så där, va? Så att man får hela tiden vara beredd på att det blir något annat av det. Men inte bli rädd för det utan tänka, okej, det blir ju något. Mm. Men vad är det som är fantastiskt med det där? Att det inte blir som man har tänkt sig och att alla befinner sig i den här gemensamma flytande förhandlingen. Ja, men det är ju det här att det faktiskt blir något. Och när folk väl börjar gå åt samma håll på något mystiskt sätt och göra någonting tillsammans så blir det blir just den här gruppen som gör det tillsammans utan att man riktigt förstod hur det gick till. Mm. Slut. Fast det är klart man förstår hur det går till om man skulle bryta ner och titta på hur många som gjorde det och hur många gånger man repeterade. Men det är inte resultatet av att du har stått på en steg och skrikit åt folk vad de ska göra, utan det är liksom en annan process som du beskriver. Ja. Man får tappa greppet lite för att och så. Och det, alltså, men sen är det, jag tror nog att jag varje gång jag har gjort något sånt här projekt har tänkt, jag orkar inte det här, men jag kommer aldrig mer att göra något sånt här. Men sen så när det blir någonting så händer det. Och det tycker jag också att man ska försöka förmedla till studenterna. Men vi har ju ett problem där såklart med att vi måste sätta betyg och godkänna kurser och sånt där. Men att ändå kanske, sen brukar det bli bättre resultat om de vågar putta ner i svarta hålet. Ja. Något konstigt. Det brukar ju bli bättre, så ofta är det ingen konflikt mellan vilka man ska godkänna och inte. Men man måste ändå vara liksom beredd på att stå vid sitt ord lite grann så här att säger man till dem att ja, men du kanske inte hinner bli klar. Det kanske var processen vi godkänner. Alltså jag vet inte. Men Alldeles strax tänkte jag åla oss in i den där frågan också om
liksom, å ena sidan pedagogik och å andra sidan konst, som ju på något sätt vi liksom har klämt in oss lite i den korsningen i det här samarbetet, och det är spännande. Och jag tänkte ta vägen förbi Elin och landa hos Lotta med en fråga som jag sen också vill bolla vidare till Jenny om, just det här med konsten och pedagogiken, och såklart till er alla, men först till Lotta om det här med konst och pedagogik och, ja, och olika bedömningskriterier som ska hända samtidigt eller inte och så. Jag ser att hon håller på nu och bläddrar i sina gamla arkiv. Vad var det jag tyckte om det där? Men jag vill fråga Elin först om det här med suddgummin och släppa taget och hur skissen fungerar i kommunhus och i liksom olika delar av utförare av välfärdssamhället som förnyelselabbet jobbar väldigt mycket med. Och där det finns liksom också en stor omsorg om att saker och ting ska bli som man har sagt. Helt enkelt. Bli som man har tänkt och bli som man har sagt. Och så kommer man in och föreslår skissen eller det utforskande. Och vad händer då? Liksom? Vilka kvaliteter uppstår eller kommer? Men, och då tänker jag tillbaka till vad skissens funktion är. Att vandra runt i tankarna som kanske inte är så tydliga vid första anblick. Och att föreslå då ett material för att skissa fram en tankegång. Vad är det jag egentligen tänker runt skolans uppdrag? Det står något i dokumentet, men vad betyder det? Och hur omsätter jag den förståelsen till en berättelse som någon annan kan förstå? Mm. Och då har ju skissens material en betydelse. Där känner jag att jag kliver in lite på den här kvalitetsdelen. Mm. Vi använder ofta lera. Det är ju ett vanligt material i de här sammanhangen, tänker jag. Vi har också börjat nosa in på just naturmaterial, att gå ut i skogen och hämta hem lite skogsdelar för att föreslå att beskriv er process med lite barr och kottar. Vad händer då? Och vad möter ni då när de här liksom ska sitta med barren och kottarna? Vilket annat tänkande kan det öppna liksom, som inte var där förut? Ja, vi har ofta värmt upp lite. Ja, ofta lite det första. Ja. Så ja, precis, och det är ju i sig en kunskap att valsa in någon i en ny miljö. Att ta den dansen tillsammans och kliva in på okänd mark. Då ofta använder vi ju till exempel en porträttövning där alla måste sätta penna på papper men måla utan att titta på pappret. Den brukar vara väldigt tacksam för att värma upp den där suddgumme personen som vi alla är, att inte våga vilja sätta penna på papper och vara rädd för pappret. Så att bryta det kontraktet att det måste vara perfekt är ju viktigt att göra direkt med alla. Att det är viktigt vad vi får fram för kvalitet, och det är viktigt att ni känner er stolta, för plötsligt så blir det väldigt vackert när vi ändå är i det där ofärdiga. Det vackra fyller, det föder engagemang, tror jag. Även om det är ofärdigt. Eller just för att, kanske. Kanske just för att. Mm. Och att det är en inbjudan till att fylla på. Just det. Jag känner inte att jag kanske snirklade runt lite där, men ja. Jag är jättenöjd. Jag glömde facit hemma, så jag sitter bara där, det var spännande. Men det här som Marit började lyfta på locket till Lotta med, att vi har våra bedömningskriterier och vi har liksom våra mål och hej och ho, och sen så säger vi så här, strunta i allt och skissa med kottar. Det är det vi egentligen är intresserade av. Hur liksom balanserar vi mellan de här konst, pedagogik eller om man så vill utforskande och egensinnigt eller bedömningsbart? Eller, ja, hur tänker du? Alltså, vi har ju haft de här diskussionerna sedan jag började 2007 som extern. Sammanfatta de här åren. Och jag skulle säga att sammanfattningen är att det är så vansinnigt viktigt att våga bryta regler för att vara en bra designer. Det är superviktigt att våga misslyckas, annars så lär du dig aldrig någonting. Du hittar inte dig själv i processen heller utan att våga ta ut svängarna. Men kan man bedöma det modet? Ja, det kan man ju. Därför att jag tänker så här att vi brukar alltid försöka trycka på att det är processen vi bedömer.
just när det handlar om designprojekten. Sen är det såklart vissa delar som då, vad ska man säga, de mer teoretiska delarna. Ja, men där är det mycket lättare att bedöma lite mer rätt och fel. Mm. Men därför har vi valt att sällan bedöma slutresultatet, utan det är vägen dit vi bedömer. Att det är processen. Och att vi har bedömt, alltså, det finns ju examensarbeten som är en längre process. Mm. Där vi har godkänt, även om det inte blev helt, alltså det blev inte det man trodde det skulle bli. Nej. Men det har varit en fantastiskt fin process. Och man har varit tydlig med vilka val man har tagit på vägen. Och vad det har lett till. Och, alltså, så jag tror det, den här reflekterande delen är nog det vi mer går in och bedömer på. Och insikterna än vad det är på det faktiska slutresultatet. Men sen tror jag det stora problemet det är feedbacken man ger. Att, och där tänker jag också att det är någonting som blivit värre över tid. För vi får mindre och mindre tid att ge feedback. Mm. Så det ska vara så kortfattat. För att du så gärna vill ju inte skära ner på undervisning. Mm. För du vill ha tid med dina studenter och göra saker och lära sig istället för att bedöma saker. Mm. Så det blir så knapphändigt. Så att oftast försöker man väl feedbacka on the go och inte behöva göra så mycket av det i slutet. Nej, och då hinner man kanske inte alltid landa och bottna i det här på det sätt som man skulle önska då. Nej, precis. Mm. Och sen tänker jag också att någonting som också är en större utmaning idag omkring det här färdiga och ofärdiga, det är att jag upplever att människor, och särskilt då om man är vad ska man säga, under 25, att man på något sätt ser sig själv som att man måste vara perfekt. Mm. Och att den här konstanta granskandet. Mm. Medan jag tänker när vi har äldre studenter så är det inte lika påtagligt. Nej, de har och jag tänker att det är både en ålder men också en period vi är inne i samhället tiden, generellt. Ja. Just det. Men kan det möjligen vara så, då, jag tar med mig den frågan över till Jenny, för kan det möjligen vara så att vi liksom har en, någon sorts polarisering av att å ena sidan ett krav på snabbare lösningar och elegantare yta kanske, eller högre tryck liksom, på det sättet. Å andra sidan motsatsen, alltså någonting som är en liksom lite upplösning, att design är plötsligt ju väldigt många olika saker. Till exempel konsten kunna samtala, konsten kunna göra eller krångla till det och sådär. Hur ser du på det här med det färdiga och det ofärdiga och liksom konst, pedagogik, vad som går och vad är dina tankar där? Ja, det känns lite som att du ställer två frågor till mig. Ja, men ta den du gillar bäst. Nej, men det ena handlar om det polarisering och att design kanske inte löses upp, men det blir mycket mer diversifierad och det finns mängder av olika fält och sammanhang. Men också visst att det finns en polarisering mellan skiss och att det ska bli snyggt och färdigt och nya lösningar. Men det andra som jag uppfattar att du också frågar är om skillnaden mellan konst och pedagogik. Ja, och jag tänker att det finns möjligen ett samband. Ja, precis. Ja, men kanske inte. Och då? Ja, nej, men pedagogik kan ju ske i många olika sammanhang. Det kan ju ske som i en skola på en utbildning i design, men pedagogiska situationer sker ju på många platser i samhället. Mm. Och där tänker jag att pedagogiken blir liksom, om man tar ett papper, så är det liksom pedagogiken, finns det någon slags överenskommelse om ett vad, liksom, vi är här med det här pappret. Mm. Och så kan vi skissa på olika sätt, vi kan vara flera, och det måste finnas någon slags överenskommelse, men där kan huvudet bara ske på massa olika sätt, alltså vägar till lärande, om det är processen eller så. Men när det gäller konsten så tänker jag att, nu improviserar jag alltså, konsten kan ju vara så här, alltså vilket vad. Mm. Alltså där kanske överenskommelsen är lite annorlunda än liksom pedagogiken, så måste man ju, ja, det här som jag tagits upp, om det är en överenskommelse om att processen är viktig, eller om det var tiden man en skissar på 8 timmar, eller det här har ju kommit upp. Just det. Det är många erfarna pedagoger här. Men att
det här mer radikala ifrågasättandet som ju också, och nu kopplar jag tillbaka till den andra frågan, att man kanske inte tittar på att bara lösa det där problemet utan ifrågasätter hela problemställningen, eller bidrar vi bara med designidéer som upprätthåller system som borde totalt ifrågasätta, eller livsstilar eller så. Just det. Ja, spännande. Jag ska komma bort till dig nu, Marit, och sen tänker jag också att vi släpper in våra, jag ser ju att vi har en hel hög med superkvalificerade lyssnare och deltagare här som kanske vill säga saker, fråga saker. Men jag vill ändå först gå till dig, Marit, och fråga lite grann om det här med jag biter mig fast vid det här med konst och pedagogik. Jag tycker det är så intressant. Men också, vi pratat lite tidigare om det. Och en aspekt på det är ju att man liksom, många av er är både konstnärer och pedagoger och använder det, använder pedagogiken i konsten och tvärtom. Men det finns också problem som handlar om kanske förväntningar eller instrumentalisering av konst och sådär. Och hur ser du på det spänningsfältet och vad, liksom, vad kan man ta fart i där, Marit? Jag tänker att man som, alltså, när man rör sig mellan det här pedagogiska och det konstnärliga, och som du sa, Jenny, att ibland är det inte så säkert att man kan skilja på vad som är pedagogik och så, men att man som konstnär får man ju vara lite försiktig så att man inte blir pedagog i sin konst. Ja. Eller, så tänker jag i alla fall. Ja, berätta, det är jättespännande. Men att pedagog är man när man, en bra pedagog är man när man låter andra vara skapande på något sätt. Alltså det är de som ska få verktygen, och man ger av sina erfarenheter för att de ska få göra själva. Det är inte jag som ska göra deras konst, och det är inte jag som ska uttrycka mig konstnärligt genom några studenter eller så, utan det är de som ska göra det. Just det. Ser du, jag har ju en stark känsla själv av att skissens vikt och värde i en tid som Lotta pratade om, att tiden för i undervisningen blir tajtare och tajtare, i en tid när vi skulle behöva att den bara vidgades, och att det blev precis tvärtom, att vi hade enormt mycket tid för gemensam reflektion. Jag tänker att vår samtid behöver mer av det här skissandets förmåga. Vad tänker du om det, Marit? Liksom, hur kopplar det an till vår tid? Ja, det tror jag verkligen. Att man behöver vara kvar i någon slags reflektion och diskussion. Och inte hela tiden säga, vad blir det nu? Vad gör du nu? Vad blir det här? Hur ser det här ut? Vilket syfte har det här hela tiden? Men när det gäller den pedagogiska situationen, så tycker jag en sak som jag har förstått med åren är att man lastar tillbaka det där mycket på studenterna, så här, när de undrar hur exakt ska jag göra nu och vad förväntas, att man liksom, att de får prata med varann är jätteviktigt, för att då, dels så skapar man ju en större möjlighet för samtal liksom inom den här tiden då, men att man ger dem den ansvaret för det, att ta hand om den diskussionen själva, och sen så, för att det är väl det man kan göra inom ramarna. Ja, just det. Spännande, vi har en kvart kvar, och jag har ju ungefär 5000 frågor kvar till er, men jag tänkte ändå ge de här personerna som har varit här hela tiden med oss, och ni vet ju själva hur tiden är, så det är ju helt fantastiskt att de har det, och ge dem möjlighet att ställa en fråga eller protestera eller dela med sig av någonting annat. Och ni kan göra det, ni är inte så vansinnigt många, ni kan antingen göra det genom att bara sätta igång och prata rakt ut, eller så skriver ni bara en helt enkelt er fråga i chatten, och så plockar vi upp den om vi har lust. Så det är bara att sätta igång och fråga om ni vill, alltså. Och vill ni inte det, så behöver ni inte. Ni är lika välkomna att fortsätta att lyssna ändå. Jag tänker fortsätta att ställa lite fler frågor om det här med skissen och samtiden. För att jag tänker att ni utbildar ju, och vi utbildar ju studenter för livet och för världen. Och det finns någonting i skissandet som är
protesterar liksom. En sorts protest uppfattar jag själv i det här liksom suddiga, långsamma, nej jag är inte klar, jag håller på i min egen takt eller så här. Hur tänker du Lotta kring det här med liksom, vad skissen skulle kunna ge vår tid eller hur det skulle kunna liksom, varför den skulle kunna vara viktig just nu? Tidigare. Jag skulle ju säga att just det här reflekterande som finns i skissen. Alltså att man tar sig tid att bara fintänka. Mm. Och kan använda skissen till det. För jag tycker det finns lite för lite plats till det här fintänkandet. Undersökandet av en detalj. Eller bara försöka se någonting och iaktta någonting. Och att där ligger en skönhet som vi nästan går förlorade. Det var stressiga vardag. Mm. Och det tror jag verkligen vi skulle ha mer nytta av att dyrka. Och bara skissa för ens egen skull. Inte skissa för någon annans skull. Inte skissa för att bli bedömd om man nu tar studentperspektiv utan faktiskt bara skissa för att det är kul, det är ju skönt, det är roligt när man inte behöver bli bedömd på det. Nej. Och faktiskt njuta av det också. Mm. Och få ta, ha, liksom äga det då, ja. Så här, själv. Det kom inte en fråga kring det här med den här liksom, processen som du beskrev. Hur tänker du, eller utveckla kring det här med att en första års student är mer inriktad på perfektion. Och hur möter man det i så fall som lärare? Hur stöttar man i den processen att göra det? Jag tänker att det handlar också om att prata om det, ständigt återkomma till att vi har vetat, och det känner jag flera i publiken igen det här, det är helt okej att göra fulskisser. Det är de vi vill säga, att ofta uppmana till volym mer än kvalitet, att det är viktigt det här att göra många skisser, för då släpper du greppet om att det måste vara så fint, för sitter du och gnuggar på den här lilla skissen som är en hörna av en A3, för det känns tryggt, den är inte så stor. Istället för att rita över hela A3. Mm. Eller gå upp och rita på väggen. Och liksom ta ut format för att man ska kunna skriva vidare i sitt skissarbete. Liksom. Ja, ofta ställer vi krav på att vi vill se 30 skisser. Mm. Ja. Bara för att komma igång på att annars har du inte hunnit tänka. Annars har du inte hunnit se. Nej, just det. Och det här ställa tiden, göra korta, snabba. Då släpper man det. Ja, nu säger jag bara Betty Edwards, så skissa med vänster hjärnhalva, eller vad var det? Skissa med vänster hjärnhalva. Jag har två frågor till här som kommer från våra åhörare, deltagare. Och den ena handlar, eller det ena är inte en fråga, utan det är en reflektion från Cheryl som handlar om skissens, att man är ärlig i skissen, att den visar sitt darr eller sin osäkerhet. Du får säga till mig Cheryl om du tycker att jag uttolkar dig på ett felaktigt sätt. Och då skulle jag vilja göra om det till en fråga. Jag skulle inspireras till att ställa frågan till dig Jonas. Hur kan vi träna oss på att se varandras skissande? Alltså att se varandras och visa för varandra vår osäkerhet. För det är ju också en tillitsprocess i en grupp. Att inte visa hur duktig jag är eller hur fint jag kan göra, utan hur darrig jag är. Hur osäker jag kan vara. Hur jobbar man med det på ett bra sätt i den pedagogiska situationen? Nu är jag också ute efter det ultimata svaret. Bara. Och det är bra om du också inte är mutad. Ja, facit så att säga. Nej, men alltså jag tror rent ur ett pedagogiskt perspektiv att när studenter kommer så är man ju alltid osäker, man vill inte visa vad man har gjort, inte för en hel klass, men jag tror det är väldigt bra och tycker det brukar funka väldigt bra när det finns mindre grupper, man sitter och skissar tillsammans på ett stort papper, man jobbar tillsammans på ett papper med varsin penna. Att man vågar gå in och kladda och då upptäcker man att man släpper, vi är alla ungefär på samma nivå så att säga. Ja, och då blir det inte så viktigt vad just jag har gjort i det här gemensamma heller. Nej, vi sitter med och snackar liksom och så ritar vi och så går det över till ett sorts, vad ska vi kalla det, för ett avancerat telefonkluderi som man gjorde för när man satt med en fast telefon och bara kladdade lite så att säga.
Just det. En annan fråga som har kommit är om man på sikt ändå ska ställa någon sorts krav inom citattecken på att skissen är som ska leda fram till någonting. Och den frågan tänkte jag först ställa till dig Elin och sen till dig Jenny. Och det är bara en den här gången då. För jag tänker Elin att det är en balansgång i förnyelselabbets verksamhet, vet ju jag. Att man liksom, vad ska det bli av det här? Behöver det bli någonting av det här eller inte? Och vad kopplar det i så fall an till för förväntansbilder? Vad är din tanke kring överenskommelsen om vad ett skissande ska leda fram till? Jag tror också att det hänger lite ihop med vad man ställer för funktion till skissen. Om det är ett sensmakande, att förstå flera perspektiv på en situation, att man skissar fram en händelse, så har ju den skapat en förståelse, då är ju funktionen det. Och då har det ju lett fram till någonting. Men att... Ja, så att skissen för oss är ju egentligen ofta en samtalsyta. Just det. Som sedan leder processen framåt. Om man är tydlig med att man är tydlig med avsikten, så kan man låta skissen vara lite olika saker. Ja, det tror jag. Ja. Definitivt. Och lite som jag tänker att Jenny var inne på, de där tre olika funktionerna. Att öva sin egen uppmärksamhet, samtala med andra och leda fram en insats eller hur den nu ska utformas. Så att det är kanske olika faser eller olika avsikter för skissen. Uppfattar du att det finns liksom specifika kompetenser som man behöver liksom träna sig i för att kunna kliva in då i de här liksom olika skissöverenskommelserna? Jag tror absolut, jag återkommer till Sudgummit, för det har jag hela tiden tjänstemän som lever i det rätt och fel logiker som snurrar runt i den organisationskulturen. Och att då erbjuda en plats där man inte behöver slå på det rätta direkt, utan försöka utforska sina egna tankar och egentligen associera sig vidare från en tanke till en annan. Att det tycker jag också är då skissens funktion, att öppna upp rum inom sig själv och i gruppens gemensamma tänkande. Och då, det tror jag absolut man måste träna på. Precis som improvisatörer så finns det tekniker för det, att öva upp sin förmåga att bli bekväm med att inte veta vad det ska bli. Mm. Det är precis som har föreslagits här. Just. Titta på träd och det ena och andra. Jenny, ska vi ställa krav på att skissen ska leda någon vart? Eller ska vi kunna liksom... Å ena sidan kan man ju se det som en begränsning, men man kan också se det som en förmåga att sätta skissen i kontext kanske. Hur tänker du kring? Ja, det beror förstås helt på kontexten. Varför skissar vi som Elin? Vilket sammanhang? Vad är liksom målet? Alltså, ett krav ska väl vara att det faktiskt är en skiss. Att det är på riktigt undersökande, prövande. Inte liksom att det finns ett liksom genuint utforskande. Annars är det kanske ingen skiss. Sen kan det vara jättekul med stenhårda krav. Alltså man får ägna max 3 sekunder, använda en 2 meter lång penna och stå på ett ben. För det är helt jäkla omöjligt. Ja. Alltså, men det handlar ju mer om... Fantastiskt, jag försöker... Nej, jag vet inte, jag bara blir live till dig. Men alltså, ni får bara skissa på det här sättet. Ja. Eller ni måste skissa extremt okreativt liksom, under 10 timmar. Jag vet inte, men det är ju mer format. Det är hårda ramar för att göra det här. Ja, men krav ska leda. Någonting. Om vi bjuder in andra så ska ju skissen kunna delas på något sätt. Den måste ju delas. Och då handlar det lite om förväntningar, det som Elin pratade om. Är någonting jag föreslår? Ska skissen mötas med? Ska vi samtala om den? Ska skissen mötas mot en annan skiss? Ska det bli ett arkiv som vi tar vidare och tittar på för att gå vidare i nästa process? Så krav behöver inte vara dåligt. Det kan ju ibland trigga en. Men jag tycker det beror lite på när vi skissar och liksom vad som... Och det kan ju vara skapa också en känsla av liksom mening, att vi har något mål, sen kan det vara ganska öppet eller ja.
kanske är vårt gemensamma svar på den här frågan. Det beror på. Ja, det beror på. Det beror på. Men jag, får jag också bara säga en sak där? Nej, men för att jag tänker egentligen att vi inte behöver ställa krav. För att jag tror liksom är studenter eller vi är inne i ett projekt, så tror jag ändå att all skissning leder till någonting. Alltså när du är i projektet så att säga. Mm. Du kan ju sitta och skissa på små detaljer i något objekt som ska produceras, eller du bara sitter och skissar på former som ska användas till detta. Du kan ju också vara att du bara sitter och skissar för att du har ett inre kaos i ditt huvud, men att skissen var väldigt... Skissen har alltid en roll liksom. Var väldigt nyttig för dig så att säga. Så att du har ju all skiss har ju till slut en funktion. Jag är fortfarande kvar här, även om jag ser ut som en stickkontakt. Men okay. Vi har 3 minuter kvar, så Jenny, superkort. Nej, men bara jättekort. Jag tror att kravet kan inte ställas när skissen sker. Nej, det är det. Alltså, det där är du verkligen on the spot. Skissen har ett egenvärde. Mm. Sen har man en idé om varför man sätter igång en sån process. Och sen kan man titta på den. Men man kan inte ha den vid bordet. Och det är en del av det man kanske då, för att gå tillbaka till början, det är en del av det som är nedbrottandet av den här inre perfektionisten, att sluta titta vid fel tillfälle helt enkelt. De sista 2 minuterna tänkte jag, Marit, att du skulle få säga lite kort. Du som liksom också jobbar, som alla ni i och för sig gör, mellan olika discipliner och uttryck. Hur ser du, liksom, vad ser du så här, vad kan olika discipliner och verksamheter ge varann i skissande? Vad är liksom en inspiration för skissande när man blandar former? Vad tänker du där? Ja, men jag tror att när man hoppar in i något annat, då, det blir ju också en slags fri zon då, om man går in och skissar på något sätt som inte krävs för att bli, alltså en arkitekt då ska man ju ha, då är de ju jätteduktiga på att göra modeller och skalor och sånt. Och där är jag lärt mig att jag ska akta mig för att säga göra en skalenlig modell, för då drar det igång hela deras, då blir de jätteduktiga. Deras muskulatur. Ja, men jag säger att knyckla ihop några papper istället så visa hur det blir. Då kanske de inte tänker att de måste vara så jätteduktiga, och då kanske de kommer någon annanstans och sådär. Men det är klart att de ska ju vara trygga i att skissa, de ska ju känna att de kan skissa för att sen kunna kommunicera med sina uppdragsgivare och så. Det är ju det som är, det måste de ju känna så småningom, att det finns någon slags gemensam parameter. De måste, ja, de kan, det är en del av deras praktik. Liksom. Ja, det är det. Ja. Vi ska nu avsluta. Jag beklagar att jag bara är ett blått fält, men det betyder inte att jag inte i själva verket ser jätteentusiastisk ut. Och jag vill tacka så otroligt mycket. Först vill jag tacka alla ni som har lyssnat och alla studenter som har slitit med att både reflektera, undersöka tillsammans och gestalta vad skissens kvaliteter kan vara. Otroligt värdefullt och spännande. Och tack kära samarbetspartners för att ni var här och delade era tankar om detta. Vi skulle kunna prata i flera veckor om det här. Och det är just därför som vi tänker återkomma i höst och göra en 2 dagars tankefestival kring det här. När man kan tänka sig att vi också delar våra praktiker för skissande och pedagogik och konst med varandra. Så säg till om ni vill vara med oss då på något sätt. Tusen tack alla.